varit så skönt att vara tillbaka i vardagen. Alltså, det här är första vloggen som liksom är realtid efter Ibiza. Hösten är på G. Jag är så peppad. Vi kom hem för några dagar sedan. Och just nu håller jag bara på att försöka komma in i rutiner igen. Toddy på förskolan. Tintin hade sin första dag idag. Så att jag ska skola in henne hela den här veckan. Och ja, det ser ut som kaos här hemma. Så jag tänkte faktiskt ta tag i det. För det finns ingen nice än att så här starta hösten med att rensa. Fixa dona så man bara känner sig till fred. Så bara vill spendera all sin vakna tid hemma. För det är precis så jag vill ha det. Så att jag tänkte faktiskt sätta igång med att... Gud, Tintin. Mamma, jag blev så rädd. Jag trodde att det var du som stängde en dörr. Men det var det inte. Det måste vara i korsdrag. Ja. Du, hur var din första dag på förskolan? Bra. Ja, bra va? Tyckte du om dina pedagoger? Var de mysiga? Och roliga? Mysgrodan. Nu ska jag sitta här med mamma. Så, nu sätter vi igång och börjar städa tycker jag. Vi kan börja med Tintins rum, för det är katastrof. Nej. Ja. Nej. Det är katastrof. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Jag får en puss. Nej. Okej, kom här då. Då ska vi se, vad ska vi börja med Tintin? Din garderob måste verkligen rensas och städas. Förlåt, men det här sättet by the way, i samarbete med Aiming, jag ska visa upp massa snygga tärnings outfits i den här videon. Men alltså, hur snyggt är det här? Och jag kommer ha rabattkod till er. Det är Loisan 20, ger er 20% rabatt. Men som sagt, vi kommer tillbaka till en haul lite senare. Vill du ha, vänta här, här har du en massa kläder. Nu är det klart, nu ska jag ta tag i det här. Ja, ja. Men där, va? Där är du! Ja. Vad gör du? Ja. Ja, gömmer du dig? Todds rum. Oh my god. Så skönt. Nu är vi så sätter henne ska vi hämta Todd. Vi kommer båda och hämtar barn. Juhu. Juhu. Hej! Slipp in under. Alltså, oh my god, jag tyckte vi förstår regnet som kom. Jag är helt tyngsur. Har du ont i foten då? Har du ont i foten, älskling? Hur var dagen på förskolan då? Jag har inte bullar. Här, ska du ha en sån här? Jag vill ha bullar. Man kanske kan få en bulle första dagen på jobbet. Hallon. Jag vill ha bullar. Hallon. Vill du ha hallon också? Jag hallon. Jag har krivat den här soppan sen vi kom hem från Frankrike. Eller för det var absolut inte varit Frankrike. Men sen vi kom hem från Ibiza. Så det här blir det ikväll för mig. Nu kan jag säga så här. Toddy som trots ålders, det går inte att göra någonting utan att han lackar sönder. Men jag slängde på min kavaj och vi har ju varit och försökt handla kalsonger och så. Toddy är bara arg. Så att nu får vi åka hem. Det är väl ändå bara tre års trots att jag kommer. Mysigt. Är vi gladare? Nej, inte det minsta. Nästan sådär bra att arg. Ja, såklart. Så att såklart att han är det. Tintin är i alla fall väldigt glad över sin nya leksak. Åh, kollar vi på
Inte vi. Du lite. Stuart lite. Såg inte du dem när du var små? Jo, hemma igen efter kaoset och ville se något sjukt, alltså det här. Alltså ni kommer kanske inte bli förvånade som det är mig och Buster vi pratar om, men det är ändå sjukt. Alltså det här är alltså, alltså det här är lite äckligt, Buster. Alltså det här, ja, vi har alltså fyllt kylen med Palmyras kebab. Fucking godaste som finns. Men jag är som sagt förätit mig på det, så jag kommer att äta en soppa ikväll. Jag mår typ dåligt av tanken av Palmyras. Alltså jag kräks det. Så att jag ska laga det här till the kids och the husband. Det är så trevligt, för det är bara värma på. Underbart, underbart. Idag är ingen bra dag för den här. Eller hur? En dålig dag. Vi ska hoppa in i badet. Vi hörs imorgon istället. Det känns som att det kommer vara en lite lättare dag då, får vi hoppas. Är du med, tjejen? Ja. Ska, vad har du i munnen? Nej. Ja, det. Life, you guys. God morgon, hörni. Alltså... på sig skor inomhus. Det älskar du. Jag tänkte faktiskt starta dagen, för snart ska vi iväg till skolan. Med ett träningspass. Och jag ska visa er bästa appen. Hörrni, appen heter Interval Timer. Ni kan se den i mitten. Kan se det ut allt. Alltså den är så jävla bra. För att jag skriver liksom in... jag gör ju sällan liksom pass, jag hittar på mina egna och så tänker jag såhär, vad vill jag köra idag? Och typ bara, idag vill jag köra mycket mage eller mycket armar eller mycket ben, whatever. Då skriver jag in här liksom att såhär, jag ska arbeta i en minut, vila i 10, jag ska göra 7 övningar och 3 runder. Totalt 24 minuter, det är så skönt att se hur lång tid man har kvar. Jag skulle inte kunna träna utan att veta det. Alltså varenda gång jag och Hanna tränar ihop, hon bara, måste du fråga varje PT så här, hur lång tid ska vi göra det här, hur lång tid ska vi göra det här, hur lång tid har vi kvar? Men jag måste veta. Gud, vilken morgonröst jag har. Men så jag ska fundera ut lite vad jag ska göra för träningspass idag. Så tänker jag att ni får hänga med på det. Så nu har jag kommit på passet. Och jag ska alltså göra 7 rumpövningar och 7 magövningar. Och allt ska ju ske 45 sekunder, vila 10 och så gånger 3. Så man gör varje övning 3 gånger, fast alltså man gör... Var är Tintin? Jag kan inte hitta dig. Va? Nej. Är du här? Ja, men ni fattar. Så jag tänkte sätta igång. Och vissa grejer kommer jag behöva hålla Tintin. Jag tänkte visa alla övningar för er. Titit. Så ni kommer få se hur alla övningar är. För att jag tycker också att det var vissa övningar så sköna. Om ni har en bebis, då är det också. Det är helt anfall.
Alltså Blom, jag älskar ju missländskläder. Jag har inte behövt fixa det här. I någon av mina sportjumps. Det sitter där det ska. Så nu kör vi mage. Får jag blåsa på foten där? Eftersom att hon håller på att sno min kamera hela tiden och är på allmänt serig humör. Herre. Så får jag avsluta det här träningspasset utan er. Men jag hoppas att ni fattade grejen. Nu är jag redo för inskolningen. Jag slängde bara på mig ett svart träningssätt, en hoodie och en kavaj och en keps. Är du redo? Skolas in. Är du redo för förskolan? Todd, du måste kissa innan vi går. Så hörni, vi ses efter inskolningen. Önskar mig lycka till, andra dagen. Inskolningen är nu över och jag tänkte visa upp mina absoluta favoritplagg som jag använder dagligen, eller i alla fall varje vecka, från Aimin. Jag har ju, som jag nämnde i början på vloggen, en rabattkod till er och det är Loisen20 som ger 20% rabatt. Alltså det här svart ribbstickade kan man aldrig få nog av. Som ni såg så matchade jag ju det idag med en en college tröja och en blazer över och det är så snyggt. Nästa ut, alltså förlåt, med mitt absoluta favoritsätt som jag beställde nyligen nu till landet. Alltså det är ett helvitt sätt. Alltså ni ser ju detaljerna lite så här. Nej men alltså jag älskar det här sättet. Och alltså förstå, nu är jag på svarta trosor under, alltså på svarta string, ni ser ju där. Och det syns ändå inte igenom, man får ju dock med också ett par såhär see-through trosor. Alltså de är inte genomskinliga, men de är invisible kanske man kan säga att det heter. Nej men jag älskar det här sättet. Det här är så snyggt. Tänk att matcha det här med typ en vit blazer på vita sneakers. Då är man all good. Sen har vi ju sättet jag hade igår och tränade med idag. Och alltså det som jag älskar är ju hur snyggt och lätt är det inte att matcha med en blazer. Alltså det känns typ lite såhär snyggt att såhär träningskläder, en shake, ett par träningsskor. Och så är man all game. Alltså vänta. Jag var tvungen att släcka ljuset. Alltså förlåt men gud vad hemskt. Jag har haft så gult ljus hela den här hålen. Men alltså. Kolla vad snyggt. Det var snyggt, det var snyggt, det var snyggt. Och det som jag också älskar så mycket med just den här modellen är att de här byxorna är inte de längsta utan det är den här kortare modellen. Jag tycker man får riktigt snygga ben i den. Så det är ett tips. Näst sist ut så är det här sättet som vi har fått så mycket frågor om. Alltså jag förstår varför jag älskar det, älskar, älskar det. Färgen, allt är så magiskt med det här. Alltså ni ser ju, man ser så brun och fräsch ut. Nej men det här är faktiskt mitt favoritsätt. Det här är det vita och det svarta. Alla jag visat upp är mina favoritsätt. Nej men det här är så fantastiskt snyggt. Tänk också det här med typ, om man ska få färg på blazer, om man typ ska ha en färgglad blazer och ett par färgglada jumpadojer så har vi riktigt så här lite Matilda Djärf anda, det älskar vi ju. Nej men det här är så fint. Och glöm inte bort att alla länkar finns i beskrivningen. Nu ska jag byta om till ett annat skitsnyggt sätt för jag behöver verkligen städa det här rummet. Alltså det här är kaos, ni ser ju. Och det här liksom så här nytt år eller på så här, men det är höst och vi ska starta om med nystart och allt. Börja med sovrummet. Nu är det städpatrullen här. Ska du komma in? Hello. Oh no. Mamma. Oh no. Mamma. Ska jag komma in? Hello. Ska jag komma? Då Tintin. Ska vi städa. Det här, hellroom. Hello. Oh.
A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. Men alltså hörni, vilken skillnad blev det inte? Nu har jag fortfarande inte klarat av att ta den där resväskan. Jag ska göra det. Och det ser ut som skit här inne. Okej, jag visar. Oh my god! Men jag är väldigt nöjd över det snabba resultatet. Du är väldigt mycket nu. Det är liksom inskolning med Tintin hela veckan. Vi är toastmasters på min brors bröllop då. Som har varit i helgen nu, så jag hoppas att det gick bra. Jag tänkte typ gå ner typ och meditera lite nu för att bara... Jag måste lugna ner mig själv. För att det här är som om ni inte förstod det. En helt ny dag, för att jag kunde inte avsluta igår, för det var för kaosigt. Så att... helt slut. Så svettig också. Med lite meditation på det här så kanske... Ni märker ju kanske på kameran att det skakar. Med lite meditation så kanske jag kommer lite mer. Meditera varje dag. Så otroligt skönt. Jag kom verkligen ner i varv. Så vi avslutar den här vloggen i namaste mode. Och alla plagg jag har haft på mig, eller genom hela den här vloggen, är ju som sagt i min. Loisan 20 ger er 20% rabatt. Alltså, jag fick så mycket frågor på Instagram. Alltså hela den här veckan, det är så sjukt, för jag har ju bara filmat när jag är på väg till inskolningen med Tintin. Och ni har bombat min DM om vad jag har för tights och allting. Och det är det jag säger, alltså det är så lätt att klä sig snyggt men bekvämt. Särskilt i Amy's, jag gillade alltså det ribbade här, alltså det är så fint. Det är så fint. Men hörni, glöm inte bort, rabattkoden är giltig i 48 timmar. Så gå ner till beskrivningen så ser ni... Eller ja, där länkar jag allt och har skrivit storlek och allting. Men vi ses i nästa vlogg.